1187, skriv om formen så att A står ensam kvar i vänstra ledet. Så här, att kom ihåg bara att när ni löser ut ur formler, ni ska använda samma regler, samma princip som att lösa ekvationer. Så om ni vill ta bort positiv, ni måste ha motsatsen negativ. Vill ni göra en multiplikation till 1, så ni måste dividera det med talet. Så det är den som vi ska göra här också. Vi ska börja med A till exempel. Så A plus 3 är lika med B. Jag skulle ha bara A här. Ensam i vänstra ledet. Så det betyder 3 behöver jag inte. Och jag har positiv 3 just nu. Och motsatsen är negativ 3. Allting som jag gör på vänstra ledet, jag måste göra också på högra ledet. Så har jag B minus 3. En annan penna så att vi blandar inte ihop B. Så A minus 3 är lika med B. Den här gången är det motsatsen, så vi måste ha positiv 3. Båda leden, positiv 3. Förlåt. Så har vi, aj, det var inte så fint den där. Så vi tar bort. Så det. Positiv 3. Så har vi, den här blir 0. Jag glömde att säga att den här blir 0. Så A är lika med B plus 3. C nu då. En annan penna. C. Så ser ni att 2A dividerat med B. Och jag skulle ha bara A ensam här. Hur gör man det? Det är multiplikation. Så motsatsen till det är division. Och jag vill ha bara 1A. Jag har 2A just nu, så jag måste dividera det med 2 så att det blir bara 1. Båda leden. Den här blir 1. Nu har jag 1A. B dividerat med A. D. Så har jag A. Fjärdedelar är lika med 2B. A fjärdedelar. Det finns nämnaren där. Det vill jag inte ha. Så jag kan göra den till motsatsen till division eller multiplikation. Exakt 4. Jag ska göra det också. Så att den här blir 1 också. 4a dividerat med 4 är bara 1a. Och så räknar man på höger led då. 8b.